Hej, det är Mål 6 och nu har jag precis kommit ut med gatan här. Och här har vi barrels. Barrels, I don't trust you. Okej. Och här är vi ljus som är tända. Och nu ska vi bara typ gå upp till den där fyran. Och kolla the moonlight nu. Väldigt trevligt. I sat here and watched two jets carve parallel white lines into the sky. They charted their course, and I followed them for 21 minutes until they turned off near Sanford and were lost. If I were a gull, I would abandon my nest and join them. I would starve my brain of oxygen and suffer delusions of transcendence. I would tear the bottom from my boat and sail across the motorways until I reached this island once again. Okej. Det är hit på vi ska gå. Alltså det känns som jag går lite snabbare här. Alltså det enda jag inte gillar att man inte kan springa här. Så vi ska hoppa ner där här. Hui! Så. Då går vi. Men jag har fastnat. Musiken låter awesome. Okej nu. We will scrawl in dead languages and electrical diagrams and hide them away for future theologians to muse and mumble over. We will send a letter to Esther Donnelly and demand her answer. We will mix the paint with ashes and tarmac and the glow from our infections. We will paint a moon over the Sanford Junction and blue lights falling like stars along the hard shoulder. Okej. Men det är bara att fortsätta följa stigen här. Ja, det är inte så mycket att säga om det här. Men de här ljusen är typ någon slags steg. There were chemical diagrams on posters on the walls on the waiting room. It seemed appropriate at the time. Still life abstractions of the processes which had already begun to break down your nerves and your muscles in the next room. I crammed diazepam as I once crammed for chemistry examinations. I am revising my options for a long and happy life. Okej. Det där stod det någonting. Jag kan inte läsa det där. Nu ska vi typ gå bort till huset där. Där är det. Okej. From here, I can see my armada. I collected all the letters I'd ever meant to send to you, if I'd have ever made it to the mainland, but had instead collected at the bottom of my rucksack, and I spread them out along the lost beach. Then I took each and every one, and I folded them into boats. I folded you into the creases, and then, as the sun was setting, I set the fleet to sail. Shattered into 21 pieces, I consigned you to the Atlantic, and I sat here until I'd watched all of you sink. Okej. Där uppe i fyren vi ska till. Vi ska gå för den här backen. Alltså det fattade jag första gången jag spelade det här. Jag tyckte att det var väldigt tråkigt för att jag inte kom någonstans. Jag visste inte vad jag skulle göra. A few minutes as I struggled up the cliff path. I swallowed another handful of painkillers and now I feel almost lucid. The island around me has retreated to a hazed distance, whilst the moon appears to have descended into my palm to guide me. I can see a thick black line of infection reaching for my heart from the waistband of my trousers. Through the feud, it's all the world like the path I have cut from the lowlands towards the aerial. Okej. Se. Alltså det står någon där uppe. Men när jag ska gå dit, då försvinner den där personen. Jag vet inte om det där är den där Jakobsson. Jag vet inte vad han heter förnamn. Jag har glömt det för det var så länge sedan jag spelade här. I've begun my voyage in a paper boat without a bottom. I'll fly to the moon in it.
I've been folded along a crease in time, a weakness in the sheet of life. Now you've settled on the opposite side of the paper to me. I can see your traces in the ink that soaks through the fiber, the pulped vegetation. When we become waterlogged and the cage disintegrates, we will intermingle. When this paper aeroplane leaves the cliff edge and carves parallel vapor trails in the dark, we will come together. Okej, nu står det någonting här igen. Men jag vill inte läsa det. Nu är vi närmare fyren. Det kan jag se nu. Nu kommer ljus igen. If only Donnelly had experienced this, he would have realized he was his own shoreline, as am I. Just as I am becoming this island, so he became his syphilis, retreating into the burning synapses, the stones, the infection. Det ryker där borta, eller var det bara moln? Okej, jag tror jag som såg fel. Där är stängslet dit vi ska gå in. Dörren är öppen. Alltså, man får ju egentligen inte gå in dit, men vi ska det. Det kommer upp till 4. The stones in my stomach will weigh me down and ensure my descent is true and straight. I will break through the fog of these godforsaken pills and achieve clarity. All my functions are clogged, all my veins are choked. If my leg doesn't rot off before I reach the summit, it will be a miracle. There are 21 connections in the circuit diagram of the anti-lock brakes. There are 21 species of gull inhabiting these islands. It is 21 miles between the Sandford Junction and turn-off for home. All these things cannot, will not be a coincidence. Okej. Nu är vi jättehögt upp här. Och vi dör om vi hoppar ner från berget. Då tar vi självmord. Blind with panic, deaf with the roar of the cage traffic, heart stopped on the road to Damascus, Paul sat at the roadside hunched up like a gull, like a bloody gull. As useless and as doomed as a syphilitic cartographer, a dying goat herd, an infected leg, a kidney stone, blocking the traffic bound for Sandford and Exeter. He was not drunk, Esther. He was not drunk at all. All his roads and his tunnels and his paths led inevitably to this moment of impact. This is not a recorded natural condition. He should not be sat there with his chemicals and his circuit diagrams. He should not be sat there at all. Okej, came into. Det kan jag läsa nu. Men vi är ju framme nu. Uppe vid den här fyran. Och shit, vad var det? Vi kan inte på stenarna. Nej, vi kommer aldrig upp dit. Okej, vi är framme nu. I have run out of places to climb. I will abandon this body and take to the air. Ja, nu är det spelet slut då. Så nu kommer jag vara tyst. För nu är spelet slut. Så njut av slutet bara. Dear Esther, I have burned the cliffs of Damascus. I've Kolla, dragged vi deep flyger. My Oj, nu heart bröt jag is my löftet. leg and a black line etched on the paper all along this boat without a bottom. You are all the world like a nest to me. Eggs unbroken form like fossils, come together, send small black flowers to the air. From this infection, hope. From this island, flight. From this grief, love. Okej då. Nu kommer jag börja prata igen. Alltså kolla, nu kan jag ju flyga. Om jag kunde flyga då skulle jag bara flyga upp till fyran på direkten. Alltså jag älskar slutet på det spelet. Så. Nu uppe. Så. Så nu är det inte så mycket mer att säga. Nu flyger vi iväg. Ner för den här fyran.
ner för hela berget. Ja, vi flyger jättelångt iväg. Alltså jag vet inte vars vi är på väg egentligen nu. Okej. Men nu är vi nere här. Kolla, det är en fågelskugga. Jag tror det är jag som är en fågel nu och flyger. Okej. Jag tror han vet att jag ska komma tillbaka. Men jag vet inte hur det blir nu. Men nu kommer vi att flyga iväg bortom fjärran land. Nu flyger vi ut över vattnet. Okej. Okej. Nu flyger vi ut över vattnet. Och jag vet inte. Jag tror vi aldrig kommer tillbaka hit igen. Hej då ön. Hej då Esther. Hej då hela spelet. Come back. Come back. Ja, men det var nog det här spelet då, så då ses vi i nästa video, så hej då.